Sådär. Jag ska bestämma andelen av varje ingrediens och svara i enklaste bråkform. Och det jag behöver göra först då, det är att addera alla de här. Vi tar 8 plus 2, det är 10. Plus 10 här, det är 20. Plus 3, 23. Plus 1, 24. Så total då volym. deciliter. Och så sen tittar jag på andelen solrosfrö. Det är då 3 delat med 24. Och så sen försöker jag förenkla det här och både 3 och 24 är tal som är delbara med 3. Så det här är lika med 3 delat med 3 som är 1. 24 delat med 3 som är 8. Så andelen solrosfrö är 1/8. Och sen tittar jag på havregryn. Och havregryn då med 10 genom totala volymen så var 24. 10 i 24 delar. Både 10 och 4 är jämna tal som är delbara med 2. Så jag får 5 där och 24 delat med 2 det är 12. Så 5 tolftedelar. Sen rågflingor. Genom 24. Både 8 och 24 är jämnt delbara med 8. 8 genom 8 det är 1. 24 delat med 8 det är 3. Och sen vete. Två genom 24. Båda är jämna tal så de är delbara med 2 så det blir 1/12. Och sen den torkade frukten. En 1/24 och den går inte att göra så mycket åt. Så här har vi andelarna av de olika ingredienserna och jag har svarat i enklaste bråkform.